Matematik grundläggande, delkurs 3, sidan 183. Fråga nummer 81. Den här frågan liknar precis fråga 77 på sidan 182 som jag redan har gjort en video av. Hur stor andel är 3 kronor av 20 kronor? När jag hör ordet andel och av tillsammans bara betyder 3 av 20. Men de vill att jag ska skriva i procentform. Svara i procentform. Här är bråkform. Och om jag vill svara i procentform, den här nämnaren måste bli 100. Då kan jag förlänga båda täljare och nämnare. Förlänga betyder multiplicera med ett tal så att svaret blir 100 här. Vad blir här är inte viktigt. Så 20 gånger vad blir 100 gånger 5? 20 gånger 5 blir 100. Och 3 gånger 5 blir 15. Och då svarar jag procentform 15%. Om jag inte kan 20. Och sen 3, 20. Igen 3, 20. 3, 20. 3, 20. Tills här blir 100 när jag plus. 20, 20, 20, 20. Alla tillsammans. När jag summerar. Då blir det 100. Och då summerar jag här också. 3 och 3 och 3 och 3 och 3. 5, 3 betyder 15. Då är det 15 av 100 betyder. Procent betyder av 100. Det här ordet cent. 100. Så när de säger procent betyder procent så. 15%. 15 av 100. 15 av 100. Slut. Bara så. Samma sak här för B. Jag tänker om det är 16 av 200. Hur mycket av 100? 100 är halva 200 betyder halva 16. Jag måste på en gång veta att det är 8%. Men om jag inte vet, då går jag och skriver 16 av 200. Hur ska jag göra för att den här blir 100? Den här gången delar jag med 2 båda. Delar med 2. 16 delar med 2, 8. 200 delar med 200. Då vet jag. Det är 8%. Det här är procent. Ni ser, det här är 100. En nolla här, en nolla här. Betyder 8 av 100. Men man skriver på det här sättet. Nu. 82. 82 är precis som fråga nummer 75 på sidan 182. Hur många procent är 0,4? 0,4. Alltid enkelt om jag har. Jätteenkelt om jag har 2 siffror till höger av kommatecken. Så jag kan lägga till en nolla här. En nolla. Då får jag 0,40. Då blir det mycket enkelt att veta hur många procent. Det är lika med 40%. B. 11 och 50. Jag vill göra nämnaren till 100.
Då multiplicerar jag med 2. Då blir det 100 här, jättebra. Och här blir 22. Då kan jag skriva 22%. Precis på samma sätt så tänker jag 0,07. Jag har redan 2 siffror. Då behöver jag inte göra någonting. Och det blir lika med 7%. Jag kan skriva 0,7% men det är inte så snyggt. Jag bara skriver 7%. Så jag tar det här som finns och lägger till bara procent. Om det är kommatecken, decimalform. Här har jag 8 av 200. Jag vill inte ha 200, jag vill ha 100. Då delar jag med 2 här, med samma 2 här. Jag kan inte dela olika. Då blir det 4 här, 100 här. Nu är det jätteenkelt, 4%. Då skriver jag 4%. 83. Hur stor andel av dunken, det här är dunken. Här är en dunk som rymmer, hur mycket? 2 liter. 2 liter. Hur stor andel av dunken blir fylld om man häller? Häller betyder här är vatten. Jag häller i dunken. Jag häller alla dessa glas av vatten i dunken. Häller i vattnet från glasen. Häller i dunken vattnet från glasen. Så vi måste veta hur mycket när jag häller i vattnet. Kommer vattnet hit, kommer var? Hälften. Hur mycket? Jag läser av varje glas är 1,5 deciliter. Det står deciliter per glas. Betyder här är 1,5, här är 1,5, här är 1,5 och här är 1,5. Alla 4 tillsammans, hur mycket blir det? Då måste jag ta 1,5 gånger 4. 4 gånger 5, 20. 4 gånger 1, 4 och 2. Det blir 16. Och jag har bara en siffra till höger. Här har jag en siffra till höger och så kommatecken blir här. Alla tillsammans, alla 4 blir 6 deciliter. 6 deciliter. Men jag har dunken inte 6 deciliter. Det rimmar. Det finns plats för 2 liter. Så jag måste omvandla liter till deciliter. 1 liter samma som 10 deciliter. Jag har 2 liter gånger 10 blir 20 deciliter. Nu båda 6 deciliter och 20 deciliter. Då skriver jag 6 delar med 20. 6 delar med 20 och det här har jag skrivit svaret i bråkform. Men jag kanske kan göra det här lite enklare. Så jag delar båda upp och ner, båda täljare och nämnare med 2. Det blir enkelt så. Då blir det 3 av 10. Det är mycket enklare så kanske. 3 av 10 betyder jag bara lägger en nolla här. Då blir det 30 av 100. 30 av 100. Och hur ska jag svara med decimalform? Väldigt enkelt. 30 av 100, 30% betyder det här är 30%. 0,30. Så här är svaret och 3 av 10 också är svaret. 86.
Produktionen av mat, el och uppvärmning orsakar 35% av utsläppen av växthusgaser. Betyder när vi producerar mat och elektricitet, när vi värmer våra hus, så kommer gaser. Vi släpper de här utsläppen, 35% av gaserna. Det finns andra typer av utsläpp. Industri också orsakar 1/4. Då måste jag skriva först 35% och sen 1/4. Så 1/4. Resten orsakas av transport. Transport betyder att vi använder bilar, bussar, flygplan, båtar. Nu är frågan hur många procent av utsläppen orsakas av transport. Vi vet mat och el. Vi vet industri. Men vi vet inte transport. Hur mycket? Men vi vet att tillsammans måste vara 100%. Alla tre. Om vi tar det här och tar det här och plussa, addera. Alla tre måste bli 100. Vi har redan 35. Och sen har vi här 1/4. 1/4 betyder 25. 35 och 25 och någonting måste bli 100. Vad är någonting här? 35 och 25, 5, 5, 10. 2, 3, 5. Här är 60. 60 plus vad blir 100? 60 plus 40 betyder att transport orsakar 40%. 40%. Svaret är 40%. Eftersom alla tre tillsammans, den första, den andra, den tredje tillsammans måste bli 100%. Vi har 35% och vi har 25% eftersom 1/4 är 25%. Nu måste vi veta hur mycket är transporten. Transporten är 40%. Eftersom 35 och 25 och 40 är 100%. Nu kommer vi till fråga nummer 87. Cirka 17% av djuren som förflyttar sig är zebror. 17% av djuren som förflyttar sig genom Serengeti. Serengeti är nationalpark för djur i Afrika, i Tanzania. Där finns många djurarter. Det finns zebra, här är zebra. Och det finns mycket annat. Inte bara zebra, det finns gazeller. Och det finns gnuer. Så det finns många sorters djur. Men 17% av dem, alla djur, är zebror. Frågan är hur stor andel är andra djur? Om 17% är zebra, hur mycket är andra? Då måste jag skriva så här. Här måste bli 100. Jag vet att zebra är 17. 17 med vad blir 100? 17 med 83. 17 med 83 blir 100. Då måste jag säga andra djur är 83%. 83%. Nu har jag skrivit i procentform. Hur ska jag skriva i decimalform?
83% betyder 0,83. Och bråkform, hur ska jag skriva? Väldigt enkelt. Det är 83 delat med 100. Bråkform. Nu kommer vi till 88. Varje år förflyttar sig 400 000 gaseller. Det finns 400 000 gaseller. Och hälften. Vad är hälften? Vad betyder hälften? Hälften är zebror. Här är zebra. Här är en zebra. Vad är hälften av 400? Det är 200 000. Jag delar 400 000 med 2. Så hälften hela tiden betyder dela med 2. Nu vet jag att jag har 400 gaseller och 200 zebror. Hur stor är andelen gnuer? Andra djur. Hur stor är andelen i stora vandringen? Svara i procent. Den här frågan är inte enkelt. Väldigt svårt eftersom vi måste titta här och förstå vad det står här. Det står i Tanzania finns nationalpark som heter Serengeti. Den är bland annat känd för den stora vandringen. Betyder att djur de går från plats till plats. Det heter vandring. Hur många djur finns där? 1,2 miljoner. Alla tre tillsammans 1,2 miljoner. Alla tre vilka? Gnuer, zebror och gaseller. Gnuer, zebror och gaseller. 3 sorters djur. Så. Tillsammans alla tre är 1,2 miljoner. De frågar mig hur stor är andelen gnuer. Jag vet tillsammans, men jag vet inte bara gnuer. Men jag vet gaseller och jag vet zebror. Men jag vet inte gnuer, men jag vet alla tre. Så det första jag gör är att jag skriver hela. Alla djur tillsammans, alla tre. 1,200,000. Eftersom 1,2 miljoner betyder så mycket. Jag måste skriva så. Och sen, jag vet att gaseller är 400 och 1000. Och jag vet att zebra är hälften, betyder de är 200 och 1000. Plus gnuer, jag vet inte. Så jag måste ta reda på härifrån. Jag måste fråga mig, det plus det plus det blir 1 miljon. Hur mycket är gnuer? Först plussar jag de här. Då blir det 600 och 1000. Och 600 000. Här är 1,200,000. Betyder gnuer också måste vara 600 000. Så att det blir 1,200,000. Så de är också 600 000. Tillsammans. 6 plus 6 blir 12. Och då blir det så här tillsammans. Nu vet jag att gnuer är 600 000. Och alla tillsammans är så mycket. Andel är alltid dela med hela. Och vad är del? Det är det här. 600 och 1000. Och vad är hel? Det är det här. 1,200,000. När jag skulle dela
Jag tar bort den här nollan med den här nollan, den nollan med den nollan. Ta bort, ta bort, ta bort. Vad är kvar? Bara 6 delar med 12 kvar. Och jag förkortar delar med 6 båda. Då blir det 1 delar med 2. Och vad är 1 delar med 2? Det blir 50%. Lika med 50%. Hur vet jag att någonting är 50%? När jag tittar på täljaren och jag tittar på nämnaren. Om nämnaren, här är nämnaren. Om nämnaren 2 gånger så stor som täljaren, då är det 50%. Betyder 6 delar med 12 är 50%. 3 delar med 6 är 50%. 2 delar med 4 är 50%. 1 delar med 2 är 50%. 4 delar med 8. 5 delar med 10. 6 delar med 12. 7 delar med 14. Alla dessa är 50%. Eftersom nämnaren är 2 gånger så stor. 4 och 4, 8. 5 och 5, 10. 7, 7, 14. Då vet jag att om det är så här, då är det 50%. Så svaret är 50%. Ha det så bra.